de skulle köpa en sån där skitkonstig hund. Vad fan spelar det för roll? Han är ju totally crazy. Han är ju jävligt söt i alla fall. Socker! Är det roligt att få en julklapp? Jag hatar socker, det ska jag veta! Fy fan vad snyggt de var! Vad tror du? Man länge har baddräkt om man ska ta utomlands och bada. Titta, det är inte så tokigt. Titta! Johanna Andersson! Du är gift! Ingmar! Du har med två. Och då, det är bra det, för då räcker det, för då är det bra. Sen blir det inget mer. Sen är det bra, då har vi morsen pruttare här, jag och Erik. Du lär väl inte dricka nu. Öppna! Jag har en tomte här som inte fungerar. Han ska hoppa upp och ner och sjunga en julsång. Tycker det är roligt när någon hoppar upp och ner. Oj! Ta det lugnt, vad fan! Jag har som jag. Jajamän. Lasse, Lasse, Stefan, se vårt gäng. Ingmar. Låt oss kom. Jag kör en sån här Amtrax och Treeflex och grejer. Treeflex? Nej, Trisex. Eller ja, inte Trisex, men typ en ny maskin som har kommit på gymmet nu som är ganska bred och så här. Och så kör man in armarna i den och så. Då kör man liksom. Ingmar Andersson! Vad fan håller du på med? Det var inte för att jag var rädd för tomten, hörru. Det var för att jag hade fått saftöra. Så jag hörde inte riktigt vad tomten sa. Och när tomten pratade bara... Det minns du, Arjan, att jag var livrädd för tomten. Inte livrädd, det kan jag inte säga. Men jag var jävligt tveksam till honom. Åh, han tänkte nästan skvätta vatten. Det skvättar med vatten. Arjan, don't do it because we are not wet. Fan, nu skulle Knut se mig. Här ligger jag, nyskild, nyopererad. Har du opererat det? Nej, men det kändes jävligt bra när jag sa det. Jävel! Din jävel! Lugna sig! Aleta! Det vill väl ha vid dig nog illa! Men såg du vågen och bara slog mot mig? Ja, det var i största laget. Jävla långt hav, men... Här kommer bollen! I helvete, vad fan! Jävla norsk jävel! Kom upp! Och du kan inte neka att det blir småkott när du dricker det. Oj. Ska vi köra den? Är det inte lite värde? Nej. Ta med den, får se.